Hej och varmt välkomna till dagens föreläsningar på tema innovationer och utmaningar inom effektiv logistik. Det vi ska lyssna på idag är en del av programmet för East Sweden Innovation Week. Och det är ju så att just effektiv logistik är ett av de områden som Region Östergötland har pekat ut som särskilt intressanta för oss här. Det beror inte bara på det enormt attraktiva geografiska läge som vi har här i regionen, utan också på många innovativa och spännande företag som vi har här som försöker adressera utmaningar kring logistikbranschen som finns idag. Två av de företagen kommer vi få lyssna på här idag. Vi kommer bland annat höra Elin Håkansson från Optiplan Innovation prata om effektivisering av logistik och e-handel. Vi kommer också få lyssna på Petter Hudén från Intuicio som kommer prata om evolutionen av elektrifiering av lastbilar. Så jag vill börja med att hälsa Elin Håkansson varmt välkommen. Och direkt därefter så kommer vi få lyssna på Petter Hudén. Välkommen Elin! Som sagt, jag tänkte prata om effektiv logistik. Snabba leveranser, framförallt inom e-handeln, sätter otrolig press på hela leveranskedjan. Men vad får de här snabba leveranserna för konsekvenser? Och hur påverkar det möjligheten till effektiv och hållbar logistik? Jag heter Elin Håkansson och jag kommer från ett företag i Norrköping som heter Optiplan Innovation. Jag är i grunden civilingenjör. Jag har studerat på Linköpings universitet och har varit med sedan starten av Optiplan Innovation. Vi använder oss av optimering för att effektivisera olika verksamheter inom logistik och transportbranschen. Vi har två huvuddelar, en som riktar sig mot lager och en mot distribution. Vårt optimeringssystem innehåller resursoptimering och schemaläggning av fordon, truckar, personal och också ruttoptimering. Det här gör att vi kan räkna fram effektivaste sättet att leverera varor eller plocka varor i ett lager med minimalt antal resurser. Vi är ett relativt nystartat bolag, men vi är dotterbolag till Optiplan AB som har optimerat skolskjuts åt kommuner i drygt 15 år. Genom att minimera körsträckan och antalet bussar som behövs så sänker Optiplan kostnader och utsläpp med i många fall över 20% per kommun och år. Så vi tar alltså fram matematiska modeller som vi tillämpar inom logistiken. Varför är då det här intressant? Vi ser att e-handelns utveckling har varit närmast explosionsartad med en nästan fyrdubblad omsättning på 10 år. Och vi ser att den fortsätter öka. Vi handlar allt mer och vi vill ha snabbare och snabbare leveranser. Samtidigt så nästan förutsätter vi fri frakt och fria returer. E-handeln påverkar både gods- och persontransporter och har potential att leda till färre antal transporter genom att vi till exempel inte reser lika mycket till köpcentrum och att vi kan samordna leveranserna. I verkligheten så ser vi dock att det genereras nya transporter, både fler godstransporter och också returer. Strukturen för hur man distribuerar e-handlade varor skiljer sig en del från traditionell butiksförsäljning genom att antalet leveranspunkter är betydligt fler och utspridda. Vi brukar prata om att man fragmenterar leveranserna och det här sätter helt andra krav på transporterna. Istället för en leverans till en butik så har du istället 20 leveranser att koordinera. Och istället för en tid att passa så är det 20 tider som du ska koordinera. En annan väsentlig skillnad med e-handeln är att andelen returer är betydligt högre jämfört med traditionell butikshandel. Och det här innebär ju såklart också mycket mer transporter. Så hur kan vi möta de trender som vi ser inom e-handeln samtidigt som vi eftersträvar hållbara transporter? Senast år 2030 så ska utsläppen från inrikestransporter minska med minst 70% jämfört med 2010. För att uppnå det här så ser vi ett fokus på främst tre områden. Det handlar om energieffektiva fordon genom högre verkningsgrad, förnybara bränslen som biodrivmedel och el och transporteffektivitet
som handlar om fyllnadsgrad, smartare ruttoptimering och beteendeförändringar. Och det är här som vi har vårt fokus. Energimyndigheten menar att 70% av utsläppen från transporter kommer att lösas med de två första områdena, medan att 30% kommer handla om just beteendeförändringar. Och det här är förändringar som vi behöver göra i hela kedjan. Redan från konsument till e-handlare, speditör och distributör. Och trots att vi ser att vi vill ha snabbare och snabbare leveranser, så finns det också många undersökningar som visar att vi faktiskt är villiga att vänta längre på vår vara eller betala mer för frakten om det möjliggör att vi kan få transporten på ett mer miljövänligt sätt. Och det är ganska sällan som man beställer en vara som man faktiskt måste ha dagen efter. Utan det är mer att marknaden ser ut så här och vi har vant oss vid det här. Och tar leveransen längre tid så är det risk för att hela köpupplevelsen försämras. Det starka fokuset på snabba leveranser försämrar möjligheten till effektiva transporter. Sett ur ett optimeringsperspektiv så är tid vitalt för både fyllnadsgrad och ruttoptimering. Vi kan såklart optimera utifrån de förutsättningarna som finns. Resultatet kommer att bli optimalt och innebära sänkta kostnader och mindre utsläpp. Men det intressanta är att tänka på vilka möjligheter det finns att optimera om vi ger oss själva en eller två extra dagar. Redan i plocket genom effektivare arbetsmetoder, men också i distributionen med samlastning. Istället för att plocka en order så fort den kommer in så kan vi utifrån en större orderstock välja att kombinera de order som är effektivast att plocka tillsammans. I distributionen så kan vi sedan välja de leveranspunkter som ligger nära varandra för att på så sätt få kortare körsträcka och en högre fyllnadsgrad. Men så länge snabba leveranser och smala tidsfönster är det som distributörerna har att förhålla sig till så är det också därifrån som vi får jobba. Vi ser att planeringshorisonten hos många distributörer är oerhört kort, ofta i princip obefintlig. Man får godset levererat under natten och det är först på morgonen som man vet vad man ska leverera den här dagen. Och då finns det inte tid att göra en genomarbetad och strukturerad planering, utan man måste börja lasta bilarna direkt. Ofta utgår man ifrån förutbestämda geografiska områden. Man har vissa bilar som täcker av vissa delar av staden eller länet. Men det blir mycket handpåläggning. Och det här sätter också stora krav på förarnas kompetens och erfarenhet. Ofta gör de det här riktigt bra. Men i takt med att volymerna ökar, antalet leveranspunkter blir fler och tidsfönstren blir allt smalare, så blir det allt svårare att ta sådana här beslut på ett effektivt sätt. Vi ser att planeringshorisonten hos många distributörer är oerhört kort, ofta i princip obefintlig. Man får godset levererat under natten och det är först på morgonen som man vet vad man ska leverera den dagen. Och då finns det ingen tid att göra en genomarbetad och strukturerad ruttplanering, för man måste börja lasta bilarna direkt för att hinna med alla leveranser. Mycket utgår ifrån förutbestämda områden. Man har vissa lastbilar som täcker av vissa delar av staden eller länet. Men det blir mycket handpåläggning. Och det här sätter stora krav på förarnas kompetens och erfarenhet. Ofta så gör de det här riktigt bra. Men i takt med att volymerna ökar så ökar också komplexiteten och det blir svårare att ta sådana här beslut på ett effektivt sätt. Vi ser liknande mönster i manuella plocklager. En order plockas så fort den kommer in. Ofta så plockar man flera order tillsammans för att det ska gå snabbare. Och valet av vilka order man väljer att plocka tillsammans påverkar effektiviteten. Precis som att det spelar roll vilken lastbil som levererar vilka paket, så spelar det också roll vilken truck som hämtar vilka ordrar. Och ju kortare tid man har att ta sådana här operativa beslut, desto större hjälp har man av ett datastöd. När vi kollar på leveranser eller order så utvärderar vi miljontals alternativ för att hitta det som är optimalt. Och det finns ingen chans att man manuellt klarar av att välja det bästa alternativet utifrån miljontals alternativ. Och det här ska man dessutom göra varje dag, flera gånger om dagen, med kanske bara några minuter eller sekunder för varje beslut. Det här som optimering har sin styrka. Att vi kan hitta lösningar som vi själva inte kan se med blotta ögat.
eller som traditionella system inte klarar av. Det händer mycket inom logistik- och transportbranschen. För att möta e-handelns ökning så ser vi till exempel att det byggs många nya lager, både manuella och helt eller delvis automatiserade. Även nya leveransformer utvecklas. De traditionella postombudens kapacitet är på många håll fullt utnyttjade, vilket gör att vi ser paketskåp, digitala postlådor och även särskilda leveransrum i anslutning till bostadsområden. Inom distribution så ser vi många nya aktörer inom till exempel hemleverans, och vi ser även så kallad crowdshipping som innebär att privatpersoner utför transporter och agerar ombud. Även om det händer mycket så finns det fortfarande mycket kvar att göra. På många håll så saknas det tillräcklig kunskap om vilka åtgärder som krävs och vem som bär ansvaret. Till exempel så har kommunerna en stor påverkan på transporterna, inte minst vad gäller stadsplaneringen. Man märker av de ökade antalet leveranstillfällena genom att det blir trångt i städerna. På många håll så ser man dubbeluppställning av budbilar, vilket dels hindrar annan trafik, men som också kan bli en trafikfara. Oavsett om vi kör med hållbara fordon, effektiva fordon och förnybara bränslen, så kommer de här problemen att kvarstå. Det räcker inte med att vi bara fokuserar på att enskilda fordonet ska vara hållbart. Vi kan inte längre ha råd med att åka omkring med halvfulla lastbilar, utan vi kommer behöva se transporter mer från ett systemperspektiv för att på riktigt kunna uppnå hållbara transporter. Avslutningsvis, e-handeln exemplifierar några av de utmaningar som logistik- och transportbolag har att förhålla sig till. Snabba leveranser kräver snabba beslut, och det gör det svårare att uppnå effektiv och hållbar logistik. Både vad gäller samlastning, fyllnadsgrad, ruttoptimering, men också effektiva plock redan på lagret. Och i takt med att antalet leveranser ökar, tidsfönsterna blir allt smalare, så ökar också behovet av koordinering och optimering. Med optimering så kan vi ta fram det alternativ som är effektivast och mest hållbart, både från ett ekonomiskt perspektiv men också ett miljömässigt perspektiv. Tack för mig och tack för att ni lyssnade. Tusen tack till dig, Elin, för ett väldigt spännande föredrag. Jag tycker att e-handel känns ju mer aktuell än någonsin. Den har ökat explosionsartat och kanske ännu mer nu med en annalkande jul och rådande pandemi. Det var ju faktiskt råd så att inte gå till de fysiska butikerna. Jag tänkte lite grann på, i din presentation här så låter det som att faktiskt konsumenterna är en nyckelfaktor. Men vad krävs för att förändra deras beteende, tror du? Ja, främst så handlar det om att öka medvetenheten om vad det faktiskt kostar klimatet att handla på nätet. Och sen i nästa steg att då hjälpa konsumenterna att ha mer miljömedvetna val. Och det här kan man ju göra på olika sätt. Till exempel så kan man ju redan på hemsidan ha kanske det mest miljövänliga alternativet förifyllt. På så sätt så hjälper ju e-handlaren konsumenten att ta ett bättre miljövänligt beslut. Man kan också bli bättre på att visa klimatpåverkan på varje leveransalternativ och visualisera det på ett sätt som gör det förståeligt för kunden. Ja. Ja, finns det några sådana initiativ idag som du vet om? Nej. Det finns en hel del kvar att göra med andra ord, men jättebra och intressanta lösningar tycker jag. Så vi får se vad som händer framöver. En annan sak som jag tänkte på som du pratade väldigt mycket om, det var ju det här med halvfulla lastbilar. Att man inte har optimerat fyllnadsgraden helt enkelt. Men vad vet vi om hur fulla lastbilar som går in i våra städer är idag egentligen? Man mäter ju en del antal tomtransporter, alltså transporter som inte har någon last överhuvudtaget. Och det brukar ligga på ungefär mellan 15-20%, lite på om det är i storstadskommun eller landsbygdskommun. Statistik om lätta transporter eller lätta lastbilar är ganska begränsande. Och även fast vi har mer statistik om tunga transporter så saknas det ganska mycket information om just fyllnadsgrad.
Och också om man pratar med många nya aktörer inom till exempel hemleverans, så är inte det här några siffror som de riktigt vill gå ut med. Så man kan väl anta att det kanske inte bara är fulla lastbilar som åker på vägarna. Okej, men upp till 20% alltså som går helt tomma. Det är en ganska stor siffra, tycker i alla fall jag. Vi får hoppas att ert system kan hjälpa till att råda bot på det framöver. Idag har vi ju främst snackat med utgångspunkt i e-handeln. Men jag tänker mig, finns det andra branscher som det ni arbetar med att utveckla skulle kunna vara aktuellt för? Ja, e-handelns struktur just med snabba leveranser och många leveranspunkter lämpar sig väldigt bra för just optimering. Men vi riktar oss inte bara till e-handel, utan nu till exempel så genomför vi ett projekt där vi effektiviserar plockprocessen i ett reservdelslager. Och där har man ju helt andra utmaningar jämfört med ett e-handelslager. Men samtidigt så vill man ju uppnå så effektiva plock som möjligt. Och vi gör ju en matematisk modell över lagret, så vi tar ju hänsyn till de förutsättningar som finns. Oavsett om det handlar om att plocka små eller stora artiklar, eller om man har 3 timmar eller 3 dagar på sig att plocka. Och det är egentligen samma sak med transporter, att vi kan ju optimera oavsett vad det är man hämtar eller lämnar. Tusen tack ska du ha, Elin, för ett intressant föredrag. Och om ni vill komma i kontakt med Elin på Optiplan så har ni hennes kontaktuppgifter här. elinhakansson@optiplan.se. Tack för oss. Hej. Jag har fått en äran idag att få prata om evolutionen inom transportsektorn och hur elektrifieringen kan påverka och påskynda accelerationen till omställningen mot ett mer klimatneutralt transportsystem. Beskriva lite vart vi är idag och vilken framtid vi går till mötes. Men först, vem är jag? Petter Hedén. Jag jobbar som verksamhets- och affärsutvecklare på Intuitio. Intuitio jobbar som navigatör och samverkansaktör i omställningen mot ett hållbart transportsystem och en hållbar framtid. Vi använder våra digitala ekosystem för att skapa faktabaserade beslutsstöd. Men nog om mig. Jag tänkte börja med att adressera utmaningen och vart vi står idag för att faktiskt förstå färdvägen. Om vi tittar på det viktade transportarbetet i Sverige idag som FFF tagit fram, så ser vi utifrån en prognos fram till de globala hållbarhetsmålen 2030 att transportarbetet ton i förhållande till sträcka kommer öka. Och på en axel fram till 2030 kommer det öka 40%. Och samtidigt som vi ska möta klimatmålen med en minskning med 70% av koldioxidutsläppen, så har vi ett gap som uppstår. Men jag tänkte också börja på varför ser det ut som det gör idag just på godstrafiken i förhållande till trafikslag. Tung trafik, lastbil, lätta lastbilar, sjöfart och järnväg. Vi har en historia i det svenska transportsystemet att ha flyttat över allt för mycket volymer till lastbilarna baserat på att den flexibilitet och effektivitet som vi har sett i de tillväxtfokuserade affärsmodellerna vi har haft genom de sista 30-40 åren på bekostnad av att järnvägen i stort sett har monterats ner just utifrån godstrafiksflödena. Och det är där vi står och där vi har utgångspunkten idag. Om vi tittar framåt som jag nämnde så kommer vi öka det viktade transportarbetet med 35% fram till 2030. Medan vi har en utmaning att vi ska minska klimatavtrycket CO2-utsläpp med ytterligare 40%. Vi har alltså kommit en bit på vägen. Vi har redan minskat klimatavtrycket med 30%, vilket är jättebra. Och det gör vi med gammal förbränningsmotorteknik. Om vi tänker till och delar upp det här i de resterande år vi har kvar på oss fram till 2030, så får vi med en handlingsplan på vad vi måste göra varje år. Det innebär att vi för varje år kommer ha en ökad transportarbete med 3,5%. Medan vi måste minska koldioxidutsläppet med 4% varje år. Vilket innebär att om vi missar ett årsmål så har vi kvar 4% som adderas till den resterande tiden. Det är utmaningen. Tittar vi ännu längre fram, OECD-siffror som pekar på att fram till 2050 kommer transportarbetet ha ökat ytterligare jämfört från 2020-perspektiv med 150%. Medan vi har uttalat att vi ska vara klimatneutrala i transportsektorn fram till 2045. Det är den utmaning vi står inför. För att möta det gapet
så krävs innovation och samverkan för att få det att lyckas. En annan del inom världsbevakning är att världen förändras. Vi har andra köpbeteenden. Vi kommer 2030 utifrån ett globalt perspektiv vara 60% av jordens befolkning som bor och lever och verkar i en urban miljö. Läs den, förlåt mig. World Economics Forum, The Future of the Last Mile Ecosystem. Men bara för att visa att våra köpbeteenden också förändras, vilket också ställer andra förväntningar på transportarbetet för att nå in i våra städer imorgon. Vi kommer också ha andra leveranspunkter och andra leveranskrav som vi kommer möta. Om vi tittar på köpbeteende, vilket Elin har pratat om också här tidigare från Optiplan Innovation, så kommer elektrifieringen, vilket jag kommer vidare i, självklart vara en del av lösningen. Men vi kommer ha in andra leveranspunkter än vad vi idag är vana vid. Vi kommer leverera i bagageluckor, vi kommer leverera hemma hos folk med smarta lås. Vi kommer ha, som vi redan idag ser, leveranspunkter utifrån att vi hämtar i våra matbutiker eller externa utlämningsställen som Instabox etc. Och där sätter en annan utmaning i perspektiv. Om jag som kund och köpare tar bilen för att hämta ut mitt paket så har jag ändå förstört kalkylen eller miljökalkylen. Vi kommer också se andra beteenden utifrån mikrohubbar och andra samordningspunkter inuti våra städer där det krävs samverkan mellan flera aktörer för att faktiskt nå sista leveranspunkten. Jag kommer inte gå in i de här i detalj. Läs rapporten World Economic Forum, The Future of Transportation. Var står vi idag då? Vi står mitt i och sedan några år ett systemskifte vad digitaliseringen har påverkat oss utifrån nya affärsmodeller. Vi har andra förändrade köpmönster som har möjliggjorts av den här digitaliseringen. Vi har andra cirkulära affärsmodeller som också sätter utmaningar och perspektiv på transportsektorn. Och vi är och verkar på en global spelplan i dagsläget. Men vi har än så länge bara inlett teknikskiftet som vi egentligen delar upp i en förbränningsmotor som ska tonas bort för att faktiskt bli elmotor som drift. Och sen i en framtid i teknikskifte så kommer 5Gs intåg förändra spelreglerna. Vi kommer ha alla våra enheter uppkopplade på ett eller annat sätt, vilket förändrar sättet att transportera imorgon. Nu ska jag komma in på elektrifiering. En av de största fördelarna med elektrifiering, det är egentligen att vi har lyckats med CO2 som vi nämnde förut. Vi har en bra kurva. Men vilken miljö vill vi leva i när vi bor i en urban miljö? Förbränningsmotorer släpper ut kolväten, kväveoxider och partiklar. Elektrifierade fordon har inget avgasrör. De här partiklarna är sådana som påverkar vår luftkvalitet, som åsamkar luftrörssjukdomar, lungsjukdomar och i förlängningen för tidig död. Det är inte det samhället vi vill leva i. Det är en av de största delarna varför vi ska gå över till elektrifiering. Andra fördelar, jag pratar om emissionsfritt och här måste vi vara ärliga. En elektrisk lastbil är inte helt emissionsfri. Den har däckslitage och släpper ifrån sig små partiklar på samma sätt som en förbränningsmotors lastbil. Men en stor fördel med lastbilar av elektrisk natur är att de är tystgående. De bidrar inte till buller i transport eller stadsmiljö. Vilket också genererar en bättre arbetsmiljö för föraren. Vi har dessutom en längre livscykelsperspektiv på lastbilar då en elmotor och en elektrisk lastbil inte har slitagedelar på samma sätt som en förbränningsmotor med axlar etc. Vilket också i förlängningen är en bättre lönsam eller driftsekonomi då vi har lägre servicekostnader etc. En av de stora nackdelarna av det som är en samhällsdebatt idag är just batterisidan. Och det är en jätteutmaning för att vi ska kunna elektrifiera i startläget. Och då pratar jag om tillverkningen av batterier, vilka material och tungmetaller och vilket klimatavtryck tillverkningen av batterier just påverkar. Här krävs mer forskning, mer fakta och mer balanserad samhällsdebatt, för det finns många intressenter som är för och emot på olika sätt. En annan stor utmaning
är just elförsörjningen. Kommer det finnas tillräckligt med el för att faktiskt försörja en helt elektrifierad transportsektor? Sen per definition, vi har en begränsad räckvidd med en ellastbil idag beroende på vilken batterikapacitet vi plockar i. Det är ny teknik, det påverkar köparen av lastbilar om det här kommer klara mitt transportuppdrag. Idag är tekniken så långt framme, så om vi pratar både lätta lastbilar och tunga lastbilar så klarar vi, beroende på vikter och tiden kommer utföra, mellan 150 och 250 km i räckvidd per dag. Och då ska vi också komma ihåg i och för sig att vi kan ju stödlanda under arbetsdagen, vilket förlänger den här räckvidden. Sen den största, skulle jag säga, utmaningen för att få det här att hända, det är att det är en dyr investering. De kostar mycket mer än en traditionell förbränningsmotorslastbil. Att skapa hållbara affärsmodeller, det är en utmaning att vi måste se till. Vad kan vi då elektrifiera och var ska vi göra det idag? I Sverige idag så finns det 81 000 trafikregistrerade yrkesverksamma lastbilar. Under 3,5 ton och över 3,5 ton. Om vi lägger ut dem på skala utifrån vad de gör varje dag idag, så ser vi att en väldigt stor andel ligger på väldigt korta räckvidder, eller användningsområdet är under 200 km per dag. Idag är tekniken framme, som jag nämnde tidigare, att vi kan lösa elektrifiering och klara 150-250 km med ren elektrifierade fordon. Så de kan vi absolut direkt nu börja elektrifiera rent utifrån var tekniken har kommit. Om vi går in och tittar på lite mer långdistans eller mellandistans. Det är här vi ska adressera och jobba med hybridlösningar och biodiesel eller fossilfria bränslealternativ. När vätgasen, som vi också ska komma ihåg, vätgas är en ellastbil, bara att vi plockar bort batterierna och försörjer det med vätgas istället. Det finns lite batterier kvar också. Så det är egentligen också en elektrifiering. De ska absolut finnas på en mellandistans och en långdistans, för de har en längre räckvidd. Sen har vi också självklart elväg som vi också ska jobba med. Men den ligger lite längre fram i framtiden utifrån den tunga investeringen som behövs för elväg. När vi kommer på längre fjärrsträckor eller längre distans, ska jag säga, så är det till att börja med att vi ska göra en godsöverflyttning. Jobba mer intermodalt. Det här ska inte gå på lastbil, utan det här ska vi flytta över på järnväg och sjö. Och de första korta sträckorna och sista korta sträckorna därefter, de kan vi elektrifiera igen, för de ligger i sektorn här nere. Men på långdistans, där det krävs lastbil, absolut. Framtiden ligger i vätgas och i elväg. Och kanske en del fossilfria biodieselalternativ dessutom i framtiden. Om vi lägger ut en tidsaxel och tittar på vilka tekniker vi har och hur vi skulle kunna orientera och prioritera olika tekniker, så börjar vi på den som ska falla ut först. Våra fossila bränslen idag, ser vi från ett globalt perspektiv, en rapport som kom ut från OPEC och BP igår, att deras efterfrågan ökar fram till 2025. Då har de nått sin peak och sen har de lagt en prognos fram till 2050. 2050 kommer deras efterfrågan på globalt perspektiv att minskat med 55%. Men för det svenska transportsystemet, och om vi pratar Skandinavien, så är egentligen rådet att fasa ut den så snabbt som möjligt. Och förutom det rent fossildrivna bränslet, för att klara uppdraget så krävs alla andra bränslen för att klara klimatavtrycksmålet för framtiden. Det är bara att vi skulle kunna ha att en del kommer fasas ut längre fram i kedjan. Våra fossilfria förbränningsmotoralternativ, såsom ED95, RMI eller HVO, absolut, de måste finnas, men de ska också fasas ut när vi kommer lite längre fram, närmare 2030. Vi kommer ha ett antal hybridlösningar som baserar sig på el och biogas, el och biodiesel. De kommer ha en längre livslängd och kommer finnas många år framöver. Men i övrigt så är det elektrifieringen, även om vi då skulle kalla vätgas för elektrifiering. Lätta lastbilar, tekniken finns idag. Vi märker utifrån våra ändrade köpbeteende i urban miljö att också transportfordonen blir
allt mindre. Lätta lastbilar ökar i antal utifrån den registrering vi ser i trafikregistren idag. Där kan vi redan idag gå över till elektrifiering. Om vi kommer upp på den tunga sidan så ser vi utifrån fordonstillverkarna att på allvar i rent serietillverkade elektriska fordon så har vi en plan på att de kommer levereras någonstans 2024, 2025, 2026. Och då har vi redan losat 3-4 år om vi tänker då många år vi har kvar till 2030. Då har vi miljöskuld på 4% per år gånger 4 år, så 20% måste vi ta igen senare. Så att tung trafik måste elektrifieras snabbt och utmaningen kommer jag snart adressera kopplat till det också. Sen har vi vätgas. Tekniken finns men är väldigt dyr, så vi kommer nog se någon tipping point att vi ser det hända på riktigt närmare 2025 och närmare 2030. Elvägar. Vad är elvägar till att börja med? Förlåt. Tänker en spårvagn med eltrådar uppe i luften som lastbilar går in och laddar från. Alternativt finns det induktionsladdningar att elen ligger i vägen. Blir försörjningskedjan för elmotorn. Det här kräver ju stora infrastrukturprojekt och en stor investeringskostnad. Därav så ser vi nog att det kommer att ske först i slutet av decenniet närmare. Sen när vi pratar tekniker här så måste vi ändå adressera en del som jag tjatar om. Vi måste göra en godsförflyttning. Vi måste satsa på intermodala lösningar där en transport byter transportslag på vägen från A till B. Vi måste flytta från lastbilsflak till andra transportslag för att minska klimatavtrycket. Vi ska också komma ihåg att leveranspunkterna som jag var inne på förut i en urban miljö kommer förändra sättet vi kommer transportera på. Vi kommer ha stor ökning på att leverera direkt till privatpersoner, till hemadress eller andra punkter. Det här sätter andra krav på att vi ska kunna komma in och öka tillgängligheten in i städerna. Vi måste kunna leverera på andra tider av dygnet. Vi måste kunna leverera på andra leveranspunkter som idag inte finns i vårt stadsrum eller vår stadsmiljö. Där påskyndar också omställningen. Så vad finns det då för aktuella initiativ om vi börjar ta fram lite bilder på bilar? Vi har de traditionella fordonstillverkarna. De bygger sin teknik på sina beprövade plattformar där man egentligen byter ut förbränningsmotorn och stoppar in en elmotor och lägger på batteripack. De kommer vi se på vägarna på allvar inom 3-4 år någonstans. Lätta lastbilar. Här finns en mångfald av alternativ. Och det är här vi kommer se den stora ökningen av elektrifierade fordon i närtid. Ett intressant initiativ är faktiskt Insile, ett Västerviksbaserat företag som bygger lätta ellastbilar i Västervik idag. Som har slagit sig in på att faktiskt inte bara godsdistribution utan bara arbetsmaskiner inne i städerna. Att elektrifiera de delarna i det också. Det ska bli intressant att följa deras resa. Sen har vi, om det har följt i pressen, självkörande lastbilar. Det finns ett antal initiativ. Utmaningen med dem är egentligen att de inte får jobba och köra på allmän väg idag. Och det kommer vi nog få vänta på med kopplat till lagstiftningen säkerligen 10 år till. Så de kommer komma, men först om 10 år. Och så länge vi ändå måste hålla oss inom begränsade industriområden eller inhägnade områden såsom en hamn etc. så finns redan alternativen till autonoma fordon idag i form av terminaltruckar eller andra elektrifierade truckar. Och den beprövade teknik som har säkert funnits i 15-20 år. Tärberg, BT-truckar i Mjölby etc. Så de alternativen finns redan när vi jobbar på icke-allmän väg. Mer intressant att nämna är nya spelare på planen som kommer in och tänker helt ny plattform för att distribuera i en urban miljö. Elektrifieringen är en hygienfaktor som bara finns, men man sätter chauffören i fokus och arbetsmiljön och de oskyddade trafikanterna i form av fotgängare och cyklister. Hela plattformen, hela stommen baserar sig på ny miljöteknik och hållbarhet i byggmaterial etc. Det här initiativet är Volta Trucks, ett Sverige-initiativ, kopplingar till London.
Men det finns också några andra intressanta spelare på europeisk nivå. En annan del som också kommer komma framöver är att tänka mer hållbart och cirkulärt i evolutionen av transportsektorn. Och det är att konvertera redan befintliga lastbilar som finns på våra vägar idag. Rent krasst vad man gör är att förlänga livslängden för befintliga bilar och konvertera dem genom att plocka bort förbränningsmotorn och plocka in en elmotor kopplat till den. Och det är nog det som vi kommer se det snabbaste utvecklingen för att få elektrifiering av tunga fordon framförallt att hända på riktigt. Så det är också intressanta initiativ att följa framöver. Nu har jag pratat om att tekniken redan finns. Den är beprövad. Vi klarar 30% av Sveriges fordonsflotta idag går att elektrifiera. Varför händer det då inte? Vi måste tänka på våra ekonomiska investeringskalkyler som det ser ut. Som ett exempel skulle kunna ta, om vi investerar som ett åkeri idag en lastbil, distributionsskåpbil av gods in i en stad, 2 miljoner. Och så ska vi köpa en motsvarande, precis likadan men med eldrift, så är investeringskostnaden på 4,5 miljoner idag. Om vi skulle kolla på vad en vätgasbil, ett sånt alternativ skulle kosta, så ligger den på mellan 6 och 8 miljoner. Och då ska vi komma ihåg att hela kostnadsmodellen baserar sig på 2 miljoner i den investeringskalkylen som just för ett åkeri eller transportköpande speditör eller i slutändan då vad kostar ett paket att köpa av Postnord. Så allting bygger på någon nivå av en kostnadsnivå. Och för att få det att hända så måste det vara hållbart affärsmodellstänk för att få igenom och våga trycka på köpknappen av just en elektrifierad lastbil. Och då är frågan hur många år har vi på oss till att de här prisnivåerna eller att vi betalningsviljan ökar för att få det här att hända. Och det är en utmaning. Här finns det ju självklart subventioner att få, söka bidrag från Klimatklivet och liknande. Men då ska vi komma ihåg att även om vi skulle subventionera 50% för att komma ner till samma nivå då för en elektrifierad lastbil, så ska vi ta det i ett perspektiv att vi har 81 000 bilar i Sverige och vad är det för samhällskostnad? Så det här är frågor som vi måste adressera. Men det måste hända. Det är bara frågan om när det kommer hända. Eftersom det är Innovation Week så är det också ett antal frågor som jag skulle vilja adressera vidare för att få en hållbar transportsektor. Vi måste ha en bättre datakännedom om vad våra lastbilar gör på de svenska vägar. Hur många, när de gör det och i vilket syfte. Just idag till exempel har vi ingen aning om vilka lastbilar som rullar på Norrköpings vägar, i vilket syfte, vart de kommer ifrån och vart de är på väg. Här finns det initiativ och det finns innovation att skapa bättre beslutsunderlag. Vi kommer också behöva innovera väldigt mycket kring recycling och återskapa det vi redan har för att göra det mer hållbart. Allra helst när vi pratar intermodala lösningar. Vad finns för affärsmodeller som vi skulle kunna bygga på recycling? Laddinfrastrukturen och tillräckligt med el pratade om förut. Men jag har inte adresserat frågan kring vart ska det laddas. Betalningsmodeller, det är alltså en bransch som kommer revolutionera. Vi kommer inte ha kvar de gamla traditionella bränslepumparna, utan det här är ju ström som ska tankas någon annanstans, någon annan gång. Mycket innovationskraft som går åt i den sektorn med. För en hållbar stadsbyggnad där det ska fungera i det nya transportsystem så behöver vi också planera våran stad för att fungera med dessa nya utmaningar. Så vi kommer behöva mikrohubbar, nya lossningsplatser, laddningsplatser. Krävs innovation. Vi behöver jobba fram nya cirkulära affärsmodeller. Ett exempel som jag gillar väldigt starkt är Älskade stad i Stockholm. Oslo finns det också. Som ett samarbete med traditionellt icke-samarbetande aktörer på marknaden. Renhållning och godsdistribution som samverkar för citynära distribution i Stockholm och ut ur staden och i samma bil med renhållningen och sopor för recycling av det materialet. Det ökar transporteffektiviteten, minskar antalet numerära antalet bilar i stadsmiljö. Vi
Vi behöver också hitta standardiserade mätmetoder för att faktiskt kunna jämföra olika nyttor i effekterna vi gör när vi presenterar våra miljödata eller i affärsmodeller. Så måste vi hitta bättre uppföljningsverktyg. Sen har vi en stor del kopplat till transfer learning. Personbilsidan är 10-15 år innan den tunga lastbilsidan vad gäller elektrifiering. Det finns jättemycket att lära därifrån. Vi har nya spelare som kommer in i kontexten som jag nämnde förut. Nya lastbilstillverkare eller nya affärsmodeller och e-handelsplattformar. Det finns jättemycket vi kan lära oss av för att faktiskt bli ännu bättre inom transportsektorn. Och självklart, vad kan 5G och dess utrullning som kommer nu, uppkopplade enheter, allt från fordon ner till lastenheter etc. Vad kan de bidra med för att effektivisera transportsektorn till ett mer hållbart system? Och vägen dit är kortfattat och sammanfattningsvis. Det krävs mera innovationer och hållbara lösningar som får det att hända. Och för att få det att hända så måste vi samverka mera. Inte bara utifrån tidigare traditionella samarbetspartner, utan vi måste hitta nya samverkansplattformar och kluster för att hitta goda exempel för att få det att hända. Så tack för mig. Jag hoppas att ni tyckte det var intressant och vill gärna diskutera vidare kring hållbara transportsystem, så ni är välkomna att höra av er till mig. Tack så mycket. Till att börja med så skulle jag vilja tacka dig, Petter, för ett otroligt intressant föredrag och för att du kom hit och ville prata för oss här på i Sweden Innovation Week. Tack så mycket. Mm. Ditt föredrag väckte ju en hel del frågor hos mig i alla fall, så jag tänkte att jag skulle passa på att ställa några av dem. Och det första jag funderar på rör det här med investeringskostnaderna gällande då elektrifieringen eller nya elektrifierade lastbilar kanske man ska säga. De skiljer sig, det var ju en ökning med en dubbel investeringskostnad jämfört med att köpa en lastbil som går på fossilbränsle. Och då funderade jag på, vad skulle det göra med investeringskalkylen om man istället återvann de här fossildrivna lastbilarna? Absolut. Det resonerar lite som så att de stora kostnadsdelarna i att bygga om, det är batterikostnader. Här kommer vi se en lägre kostnad på batterier successivt, så att okej, om 5 år så kommer nog de traditionella bilarna också vara billigare än 4-4,5 miljon. Men på din fråga om man skulle då kunna konvertera redan befintliga lastbilar, så gör man ju det på en fordonskalkyl som redan är avskriven. Som gör att vi kan reducera kostnaderna till, ja, vi kanske kan gå ner på en 50% av de kostnaderna. Det kommer fortfarande vara en viss kostnadsökning mot en motsvarande likadan. Men vi kan absolut drastiskt dra ner kostnaden redan nu, vilket möjliggör att göra det och ta de här besluten redan nu. Spännande. Någonting annat som jag tänkte på var att du pratade om infrastrukturen i städerna som en utmaning och någonting där man behöver göra en hel del. Det var framförallt i relation till last mile transporter. Det låter ju väldigt, väldigt omfattande. Betyder det för oss här, betyder det att vi måste bygga om hela Norrköping för att det ska funka? Eller vad är det vi måste göra? Nej, absolut inte. Däremot så måste en stad och stadsbyggnadsdelen ha en strategi för att möta framtidens utmaningar. Vi kommer att kunna ha kvar våra infrastruktur och vägar, men vi måste faktiskt, vilket vi redan idag behöver, vi måste ha lastnings- och lossningspunkter utplacerade på strategiska platser för att inte vara i vägen eller vara en risk för våra oskyddade trafikanter. Vi behöver, visserligen, men det ligger mer på fastighetsägarna, att skapa de här mikrohubbarna och skapa tillräckligt med ström på vissa ställen runt om i samhället. Så det är inte sådana jättestora omvälvande ombyggnationer av staden vi behöver. Det är bara att vi behöver lägga ut strategin vart det här ska ske. Okej. Slutligen då, det här är ju någonting som väldigt, väldigt många nämner som en nyckelfaktor idag. Det är det här med samverkan, eller hur? Ja. Men i det här fallet då, vilka är det egentligen som måste samverka? Är det alla eller är det några specifika parter som är särskilt viktiga?
Jag tror att eftersom vi är inne i inledningen av ett teknikskifte så gäller det att hitta många goda exempel. Och för att hitta de goda exemplen och få det att ske och visa att det fungerar så tror jag att lösningen för samverkan just i det här är att samla ihop ett kluster och ett skop för just ett enda mål. Där både varuägare, det klassiska åkeriet och kanske andra näringssamhällsaktörer finns med utifrån subventionsdelar. Och bygga ett case och få det att hända. Jag tror att vi behöver jobba mer i kluster och möta varandra för att se möjligheterna och få hållbara affärsmodeller. Som jag nämnde om Älskade stad, där Ragn-Sells och Bring och Vasakronan och Stockholms stad gick ihop som fyra aktörer kring ett och samma utmaningsområde. Så jag tror att vi behöver adressera och hitta olika case och goda exempel. Då tolkar jag dig som att nyckeln till samverkan går lite grann genom det vi brukar kalla utmaningsdriven innovation. Bra sammanfattning. Det tycker jag också på ditt föredrag. Återigen, stort tack till dig Petter. Tack så mycket. Återigen ett stort tack till våra föreläsare som vi har hört här idag och inte minst till er som har tittat. Eftersom att jag vet att det är många av er som är med oss här idag som verkar inom logistikbranschen på olika sätt vill jag passa på att tipsa om ett nytt affärsutvecklingsprogram här på Norrköping Science Park som vi alldeles snart kommer dra igång. Det riktar sig till små och medelstora företag i logistikbranschen och i det här programmet så kommer ni kunna få hjälp med både affärsutveckling och en hel del annat för att på olika sätt kunna vässa er affärsmodell och möta framtidens krav på innovationer och hållbarhet bland annat. Är ni intresserade av att veta mer om vad det här innebär så tycker jag att ni ska kontakta Dag Forsén som är projektledare här på NOSP och ansvarig för detta. Hans kontaktuppgifter är dag.forsen@nosp.se. Tveka inte att kontakta honom. Med detta så vill jag återigen säga stort tack till er alla och vi ses och hörs igen. Hej då!